Hej på er! Det var ett tag sedan nu. Nej, det var det inte. Ja, idag sitter jag här va? Nej, biten så jag plöjde i förra videon. Sitter jag här va, den gör. Och det här är en väderstad här på 5,4 meter. Som ni ser där. Och den zoomar in. Ja. 69 pinnar på 4 axlar. Och en harpinne är ju utformad som en fjäder. Så när man kör på en sten eller liknande tinder så vi kan den fjädra där. Däremot så kan du inte backa med den ner, då stinker han av dig. Och det har jag väl någon som har stunkit av här. Det är för att man har kört på en sten. Där borta till exempel. Då stinker de av. Längst bak på haven, där sitter ju efterhaven. Och den är ju där för att jämna te ytterligare när man har havat. Och sådana här fjäderpinnar det också. 12 mm ser de här. Så det är grova pinnar. Och den här fälls ju ihop då när man kör i transport. Så då går man på de här transporthjulen här och så sitter det hjul i kanten när man havar också. Och nu är det här vallbrott. Då får man lätt en massa sånt här att den fyller haven. Och en massa grästorvor och grejer. Så kan vi gå bort och se skillnaden mellan plöjning och havning. Här är det ju havat som ni ser, det ser jämnt och fint ut. Och här är det plöjt. Och det ser ni ju kanske skillnad här. Så haven jämnar ju te och slätar te. Samtidigt som han drar upp de lite ytligare stenarna också. Stora stenar som man kan plocka bort dem. Och den här trakten är ju egentligen inte den ultimata att hava med. Kraften finns ju och så, men i och med att jag har lastan på honom. Så här direkt på plöjningen så. Aborter i Polen varje år sommar. Så är det ju lite dumt. För det är guppar väldigt mycket när man kör på plöjning. Och det tar hårt på bussningar och lager och det. Så egentligen hade jag tänkt att köra med den andra. Men jag brukar köra med den här sista havningen och ha stengreppen på och plocka upp småsten samtidigt. Som jag har i en annan film här på YouTube. Den ligger ett kort här uppe i hörnet ifall det är där, jag vet inte. Inte en aning. Men här har jag ju på displayen där nu. Den förstår hur många timmar den har gått. Den mätaren där, den betyder det är hur många hektar i timmar jag kör. Och det är ju så att jag har ju här i datorn har jag ju lagt in att haven är 5,40 meter vad är. Så håller jag bara kant i kant när jag kör. Så visar den där hur mycket det går åt. Eller hur många hektar i timme jag kör. Så att det har kommit lite regn här idag också. 5 mm kanske. Så det är inte mycket att hurra över. Men lite blev det ju. Nu hjälper nog inte regnet så mycket. Vi får hoppas på att det blir mycket snö i vinter. För att det här ska
rätta till så. Ska se om jag kan köra och filma samtidigt. Det guppar rätt så mycket. Ska vi se om jag tar mig iväg. Då ser vi där. Den visar där. Det är svårt att visa. Den visar att jag kör 4 hektar i timmen nu. Och jag håller kant i kant här. Och det gör jag. Och sen när jag märker så guppar det rätt så mycket. Det är inte så roligt att titta på. Där det guppar av så har jag gått in och ut till kameran igen sen. Och nu har jag ju fyrhjulsdriften på här. När jag harvar. Och det är ju... Precis som i den videon när jag plöjde med den andra traktorn, inte för att det är blött. Utan det är för att få lite mer dragkraft. Du får betydligt mer dragkraft ifall du har alla 4 hjulen då. Men som ni kanske säger så är det ju lite lera på hjulen. Så det är inte snustort här. Det där tycker jag inte om. Det fanns en nyponbuske där jag har lätt att få punktering och så. Får det gå ut lite bort. Här ser ni en stor steg. Oj, så satan. Åh. Det här är taggiga saker, fy fan. Nu ska vi se. Det här är inte skönt att få i näven, ska jag bara äta för ut. Fy fan. Ska jag passa på att ta bort den stenen när jag ändå är här. Så att den verkligen glider ut. Så. Hoppa in i traktorn igen. Fyller vi det. Där kommer det här säga att jag har 1 minut för att spela in. Så att, jag tror det här räcker för den här filmen. Vill ni veta mer om någon specifik maskin jag har redan pratat om eller undrar någonting, så lämna gärna en kommentar och gilla videon. Och om ni inte prenumererar så gör gärna det. Det uppskattas. Men jag slutar här för idag så ses vi nästa gång, ser vad vi gör då. Hej då!